du fick ordning där borta på starten. Yes, men det är svårt att tillbaka skruva. Ja, men då testar vi att köra. Ja, ström har vi va? Där, tändningen på. Nu ska vi ha tändning. Så, vi mäter. Kollar. Ja, tändning på. Då så. Får se, hade vi snapsflaska. Snapsflaska. Brandsläckare. Det är spännande. Det här är kul. Ja, ah, okej. Okay. Då åker vi. Yes. Kom igen. Väsnande startförsök. Nu har vi avgassystem förhoppningsvis. Gnister. Så. Får vi startmotor. Motor. Kom igen.